Jag gick igenom flygplanslistan för Microsoft Flight Simulator igår och då kollade jag faktiskt upp Airbus 320neo och de sålde jävligt bra faktiskt. Och det roliga var att det fanns några naysayers som sa att nej, planet kommer aldrig sälja så där bra. Ingen kommer betala så mycket för bara 5% ökning i effektivitet, och det gjorde de. De har sålt gigantiska mängder av det här planet. Och just fuel efficiency är ju en stor del bakom det. Dagens flygning mellan Visby och Ronneby kommer ha blivit föreslagen av Erik Gustafsson, a.k.a. Dödskött, a.k.a. Airfix. Han är också divisionschef för 37:e stridsflygsdivisionen. Och vi kan väl gissa på att större delen av stridsflygsdivisionen sitter med i kabinen. Vi kan väl säga att vi helt enkelt är på väg från rotation. Yes, och min trackar fungerar alldeles utmärkt. Så då har vi egentligen bara att slå upp ATC:n här. Och vi är clear for takeoff, runway 21 Airbus 3. Yes. Och jag gillar faktiskt att man faktiskt kan justera sånt här. Yes, vi har ingen andra pilot idag. Det är... kraft till motorerna! Det blir inte mycket sightseeing i en Airbus. I alla fall inte om man sitter här framme. Jag har för övrigt ingen aning om en Airbus kan rotera från från en flygplats som Visby. Jag hoppas det. Banan verkar lite ostabil i alla fall. Och lite kort också för den delen. Vi får pröva att rotera. Wow, det blev precis på håret där alltså. Det där var intressant. Nu styr jag kameran med min track IR. Det var faktiskt inte... overspeed. Justera. Uppfattat, Visby. Visby Tower Airbus Alpha Sierra X-ray 320 frequency change. Malmö Center, ja. Kvitterar. Heading 225. Vi förväntas hålla en höjd på drygt 10 000. Acknowledge. Så om vi vill ha en annan höjd eller en annan vektor så måste vi begära det av ATC. Just nu ligger vi dock lite knepigt till i termer av... motorerna verkar inte heller svara riktigt. Men jag tror jag vet vad det beror på. Vi kan tänkas behöva gå in i kontrollerna. Jag misstänker starkt att jag vet vad det beror på. Search by input. Keyboard. Nej, det var tydligen inte det. Konstigt. Vi fortsätter flygningen helt enkelt. Jag vet inte varför mina det där var en Lufthansa-flygning, så vi behöver inte bry oss om den riktigt. Thank you.
Entry team. Additional operators have just arrived. Välkommen till denna flygning mellan Visby och Ronneby. Förhoppningsvis så blir det en okej flygning som inte alls kommer att gå fel på något sätt. För att jag har... Det här är ett av de största flygplanen någonsin har flugit. Och vi har fortfarande inte nått vår marschhöjd på 10 000. Så det kommer bli fascinerande. Vi sätter kameran på showcase. Åh, det här var faktiskt inte helt fel. Det är inte helt rätt heller, men... Just nu så använder jag nämligen min Track IR för att styra kameran utomhus. Men det är inte världens bästa sätt att göra saker på, men jag får vara sådan. Utan jag föredrar min inkopplade Xbox-kontroll för styrning av kameran i det här läget. Airbusen är dock jäkligt stabil i luften, kan jag bara meddela. Så att jag har inte direkt några problem med att släppa på kontrollerna. Men samtidigt så vill jag nog inte utmana ödet allt för mycket. Vi ligger på 10 000, vi kan plana ut. Jag vet inte varför jag får effektbortfall på mina motorer lite emellanåt. Men jag misstänker att det har att göra med att min throttle axis är bunden på att en throttle axis är bunden på något konstigt sätt. Vi nollställer trim och försöker få tillbaka en någorlunda rak flygning och sen så går vi tillbaka till showcase. Jaha, nu anropar de mig igen. Climb and maintain 16,000 feet Airbus 320. Så, de ville egentligen att jag skulle stiga till 16,000. Men det vill inte jag, utan jag vill hålla mig på 12 000. Vi befinner oss på 10 000 just nu, så att vi kommer ändå behöva justera. Jag misstänker att det är control binds som ställer till det med våra motorer just nu. Vi får se hur Öland ser ut, men Gotland ser i alla fall helt okej ut från den här vinkeln. Å andra sidan, vi är inte speciellt nära. Utan det här kommer bli en rätt tråkig flygning jämfört med de andra, skulle jag väl nästan säga. Men jag tycker om att man ser jetströmmarna där. Nu anropar väl ATC mig igen. Nej, de anropar Lufthansa och vill att Lufthansa ska lägga sig på. Nej, men jag har varit tvungen att koppla in en Xbox-kontroll för, och så inser jag just nu att jag inte har satt telefonen för chatten heller, så jag ser inte vad som skrivs i den. Det var väl dumt av mig, men vi går in i cockpitläget och så håller vi oss där tills vidare. Tycker vi ser Öland där framme, så allt för lång flygning lär det här inte bli. Jo, men precis. Det kändes lite överdrivet att stiga så jäkla högt när själva flygningen faktiskt är rätt kort. Faktum är att jag skulle säga att flyga en Airbus på sträckan är overkill som bara fan.
Men jag undrar fortfarande varför mina motorer envisas med att få effektbortfall. Jag överstressar dem inte på något vis. Så det måste vara någon slags keybind som jag har missat någonstans. För saken är den att med joystick, throttle, keyboard, mus och nu dessutom en kontroll för inkopplad, så misstänker jag att jag befinner mig i en situation där det finns en massa överlappande keybinds. Och jag börjar ledsna på det om jag får vara sådan. För här så ser ni vart min flottel ligger någonstans. Här har ni det faktiska motoreffekten. Det här är jätteintressant. Antingen så ligger jag på full gas, vilket är en överdrift som bara fan, för då är mina motorer i det gula och där vill jag inte ha dem. Men om jag drar tillbaka. Jaha, nu vill de ha upp mig på 12 000 i alla fall. Så då kör vi väl motorerna på full gas då. ATC:n var inte glad över att jag... inte hade nått ordentlig höjd i tid. Så vi ser till att klättra upp dit då. Men nästa flygning får nästan bli med ett mindre plan. Och där har vi 12 000. Vi planar ut. Nu åker vi upp på 16 000 i alla fall. Där nere har vi Öland i alla fall. Så nu är vi uppe på 15 000. Så vi får anropa ATC. Malmö Center, Airbus Alpha Sierra X-ray 32012 miles southeast of Echo Sierra Mike Zulu request IFR. Toronto be ready to copy. Read back. De vill ha oss på 16 000, så då kör vi det. Turn left heading 225. Proceed on course descend and maintain 16,000 feet Airbus 320. Och där började mina motorer strejka igen. Jag vet, som sagt, det måste vara någon slags input. Problemet är att man kan inte kolla alla. Det kanske man kan, vi får se. Ska kolla om det finns någonting här som kan tänkas ligga bakom det hela. Vi kan ju kolla. Ja, där har vi Track IR:en. Men om Track IR:en lyckas med att orsaka någonting, så blir jag väldigt förvånad faktiskt. Jag är ledsen att ni får se mig stirra på kontrollerna, men det är första dagen i en flygsimulator. Vad förväntar ni er? Flaps, landing gear. Där har vi power management, men...
Intressant nog så hittar inte så hittar den ingen access där. Ah, ja. Vi fortsätter så får vi helt enkelt hoppas på att det löser sig på det ena eller det andra sättet. Och så planar vi ut 16 000. Alltså det är mycket knepigare att flyga en stor jävla fågel som den här än att flyga något av de mindre planen. Och där har vi overspeed, så då får vi justera det genom att sänka farten. Alltså, jag vet inte vad det är för problem med mina motorer just nu. Och det stör mig. Därför att antingen så är de på full jäkla gas. Antingen så är de på full jäkla gas, eller så är de i princip otillgängliga. Så där nere har vi Öland i alla fall. Hur många bultar finns det i Ölandsbron? Det där är att nu anropar vi ATC:n och så undrar vad fan vi gör på så låg höjd, för vi kommer ha sjunkit. And maintain 16,000 feet Airbus 320. Jag vet, men alltså jag är bara några motorfel härifrån från att declara an emergency, så kan ni ge mig lite slack Malmö Center, era jävla halvdanskar. Jag menar, det vore inte första gången någon landade en Airbus i vatten, eller hur? Nej, jag tänker inte pröva det. Och nu har vi säkert overspeed igen, bara för det. Någonting är knepigt med min throttle. Jag kommer antagligen behöva ta en liten paus sen, bara för att se vad det kan vara. Men just nu verkar vi ligga stadigt på någonstans runt. Om vi sätter den på 80 idag. Om vi sätter den på 80, då skalar den tillbaka. Men den var ju stadig där förut på. Det kan i och för sig ha att göra med att flotten fungerar på ett annat sätt på en Airbus. Och att jag helt enkelt inte tar det i beaktande. Men vi får se. För lägger jag den mellan 70 och 80 så verkar den klara sig fint. Så det kan ha, som sagt, ha att göra med någonting. Nej, det hade inte med det att göra. För då går den bara över och bestämmer sig för att den helt plötsligt vill. Vi behöver stiga igen så vi inte irriterar ATC. Alltså, jag hoppas inte passagerarna märker någonting av det här. Därför att det kan bli lite oroande och lite dåliga rubriker i Aftonbladet. Om. Nej, jag håller på att ignorera ATC:n just nu, därför att ATC:n verkar inte inse att vi har problem ombord på det här planet. Vi stiger. Nej, jag misstänker faktiskt att det här är någonting som har att göra med. Nu ligger vi på 84 och motorerna verkar inte få för sig att gå in i overspeed. Vi kan nollställa vår trim. Så, då ska vi bara se till att inte flyga för högt. Men jag antar att det var ATC:n som precis anropade oss för att skälla på oss. Nej, acknowledge. Ah, nu vill de att vi ska maintaina 4,000. Okej, 4,000 är det så.
Nej, visst, någon stucka dykning med Airbus ska vi inte göra, men... Jag skulle ljuga om jag sa att det inte var frestande. Så, cockpit. Vi ligger lite... Jag är inte byggd för att flyga såna här stora flygplan. Jag gissar att flygbolaget inte är så nöjd med mig heller för den delen. Jag menar, det verkar vara Airbus egna flygbolag dessutom, så... Där hade vi Ölandsbron också. Men den verkar ploppa ut ur existence. Så vi får helt enkelt vänta lite med den fina screenshoten tills dess att vi har kommit lite längre därifrån. I gameplay-termer så är egentligen kameran att man flyger en drönare kring planet, vilket är för övrigt absolut livsfarligt. Men det gör också lite störande att jag har en Xbox-kontroll inkopplad enbart för att kontrollera kameran. Och jag är lite sur över det. Jag vill inte behöva göra det. Jag vill kunna kontrollera kameran på någonting enklare, så att säga. Så, vi är i alla fall på väg ner i fart. Och vi har inte kraschat ännu. Ja, alltså Ryanair skin för det här vore ju utan tvekan någonting. Men de ville ha ner oss på... Får se nu här. Request vector to next waypoint kan vi väl ta. Så får vi se vart de vill ha oss någonstans. Continue to DF 531 following heading 265. Acknowledge. Ronneby. Ni vill ha mig på 1000 fot? Är ni fullständigt från vettet? Det här är en Airbus. Ja. ATC:n har alltid rätt. Jag börjar misstänka att han vill ha död på mig. Han är så less på att jag inte kan hålla. Han vill inte... Han är bara så trött på min skit. Så han är absolut trött på min skit. Det är därför han kallar ner mig på 1000. Men 1000, så nära är vi väl egentligen inte. Kan ni bestämma er för vilken höjd ni vill ha mitt jävla stora flygplan på? Är ni bussiga? Det vore väldigt trevligt. Min autopilot har fortfarande inte kommit tillbaka. Jag börjar misstänka att han har kapat toaletten eller någonting sånt. Han vill inte jobba den lat. Det var China Southern som de...
China Southern, you are 20,000 feet above. Jag tycker synd om Malmö Control idag. Malmö Control verkar ha det knepigt med ett gäng piloter som inte kan flyga sina flygplan. Ja, Aftonbladet lär ha en field day. Entry team, additional operators have just arrived. Välkommen, välkommen. Trevligt att ha det här i kabinen. Jag kan bara anta att ni kommer att njuta av denna flygning till Ronneby i Blekinge. Där Försvarsmakten antagligen just nu skickar upp stridsflygplan för att hålla koll på den förbannade trafiken. Vi får nog ha den här öppna. En sak jag gillar dock, det är att man kan ha en liten area of interest-grej här som hjälper en att hålla koll på ungefär vart målet befinner sig. Airbus 320, did you copy? VFR-kartan kan vi väl slå upp här. Och då har vi Ronneby här nere. Så VFR-kartan kommer vi nog behöva ha uppe. Så att vi kan fortsätta följa den på väg in till Ronneby. Acknowledge radar contact. Ronneby Airport, turn Ronneby Tower, request full stop landing. Kvitterar allt det där som ni precis sa. Runway 19, Airbus 320. Airport is 12 o'clock, 15 miles. Det låter bra. Medan vi låg sniffade över Blekinge-skogarna. Påminner mig att jag ska hämta min telefon också så jag kan vara lite mer aktiv i chatten också. Just nu allt tabbar jag för att hålla koll på det hela. Det är inte dagens bästa flygning om jag får säga så. Bästa flygningen var väl ändå turen över Malmö. Men ni kan börja föreslå nya flygningar över Sverige som ni vill att jag ska göra. Stockholm har jag gjort. Göteborg har jag gjort. Malmö har jag gjort. Så nu är det lite... Nu får ni föreslå era mindre hemstäder eller andra lite konstiga orter om ni så känner för det. Just nu så är jag intresserad i alla fall, men... Alltså, är det någonting som folk borde ha lärt sig när jag spelar flygsimulatorer så är det att jag lyssnar generellt inte på folk som säger saker till mig när jag flyger. Acknowledge landing clearance, wind 177. Det hjälper att jag inte ens ser den förbannade flygplatsen. Jag vet bara att den finns någonstans framför mig. Här kommer bli ännu en Lundqvist-landning. Det vill säga en kontrollerad crash. Vi har i alla fall inget motorbortfall. Vår trim nollställs. Jag börjar undra om inte vi har en autopilot här som försöker hjälpa oss med planet samtidigt. Det skulle förklara en hel del. För just nu verkar trimmen justera sig självt. Och det ska den inte göra. Det hade i och för sig varit väldigt roligt. Där har vi flygfältet. Okej!
Spänn fast er allesammans. Vi kommer nu inför landning på Ronneby. Så vänligen spänn fast er och be för glatta livet. Personer som inte ber kommer att få en extra omkostnad. Det kommer sannoliken bli intressant. Jag misstänker, alltså jag är inte helt säker på att jag någonsin har ett... Ronneby, det här är 37:e stridsflygsdivisionen. Vi kommer in med flygplan i overhead break at this time. Over. Det var ju för sig inte en overhead break. En overhead break ser ut på ett helt annat sätt. Men jag misstänker att passagerarna skulle få gå efter spypåsarna om vi kör en riktig overhead break. Lite justering av motorerna. Det här kommer nog inte gå bra, men i sådana fall så är det det första som gått illa idag. Och jag lever med det i sådana fall. Kommer bli knepigt. VTS klaffar. Landningsställ. Jag hörde dig första gången. På grund av frågor från passagerarna så vill vi bara säga att ni får inte pengarna tillbaka för den händelse att vi kraschar. Jag har definitivt någon slags autopilot som hjälper mig, därför att just nu så drog någon på motorerna i fullt gaspådrag och det var inte jag som gjorde det. Det var verkligen inte jag som gjorde det. Så jag tror att jag har en andra pilot här någonstans. Oops. Spoilers och stå på bromsarna är det som gäller. Vi kom ner på plattan väldigt sent. Vi får se om vi lyckas stanna i tid. Eller om det här blir ytterligare en artikel i Aftonbladet. Nej, jag menar, det lär bli en hel del protester, framförallt från herrarna i Twitch-chatten, men... Jag menar, planet står på marken. Vad mer begär ni? Ni kom upp i luften, ni kom ner därifrån, planet är helt... Acknowledge ground handoff. Ronneby ground. Ja, jag misstänker också att det Jag misstänker också att autopiloten eller någonting sånt var inkopplat under hela flygningen. Så jag får ta en närmare titt på det. Vi taxar till parkeringen. Jag skulle faktiskt kunna köra en rundflygning i Göteborg. Jag har nämligen lagt upp en video där jag flyger från Säve
och gör en kort vända över Göteborg, men sen fortsätter till Trollhättan. Men jag skulle faktiskt kunna köra en liten flygning över just Göteborg. Känns som att flygplatsen inte riktigt är dimensionerad för den här sortens flygplan bara. Whoops, vi vill inte förstöra någon annans flygplan här, så vi parkerar väl på vi parkerar lite på vårt sätt. Vi behöver inte liksom använda linjer och andra parkeringshjälpmedel, tycker jag. Så, stå på bromsarna och jag antar att folk får använda nödrutschkanorna för att komma ut.